per match. Nordström fastnar i en dubbling, ut med den till Sekovic, tar den hela vägen och stoppar i 2 poäng. Stark attack av Anne Sekovic. Sekovic till Gaddefors. Nordström skjuter utifrån och skjuter i 3 poäng. Axel har lite längd, som Anzalone här till exempel. Det är ju spelare som rör sig över hela golvet och skjuter utifrån dessutom. Och det gör han ju alldeles utmärkt, Yannick Anzalone, med sin andra 3-poängare där. Tack. Håller bort Brandon Rosell. Men lyckas inte stoppa i det, men det är en stil från Viktor Gaddefors som väl kommer dunka i 2 poäng. Hans 4:e poäng, Gaddefors. Till Andersson, tillbaka till Rosell. Och Denzel Andersson skjuter i 3 poäng, hans 3 första i matchen. Denzel Andersson skjuter i sin andra raka 3:a, 6:e poängen för Andersson. Han kan producera även i den svenska ligan. Tom Lidén skjuter utifrån. Där har vi en som vi vet kan producera i den svenska ligan. Tom Lidén i den andra perioden var en poänglös, Anzalone. Och vi har en stil från Viktor Gaddefors som återigen kommer fri och dunkar i 2 poäng. Viktor Gaddefors 12:e poäng. Luleå är bra på det och framförallt Upshur är bra på att ta hand om den där offensiva returen trots att det är en snabb 3-poängare. Och Axel Nordström skjuter i 3 poäng för Uppsala. Utifrån och skjuter i 3 poäng, Manos Marcos, hans 8:e poäng. Och Brandon Rosell drar i en 3 på slutsignalen. Och det är ju en av Luleås stora styrkor att man har så många spelare som kan producera offensivt. Det här är en ny styrka i Luleå. Eriksson vill inte släppa den till Singleton som står öppen på andra sidan. Istället hittar den Jenkins som blir tvungen att ta det där skottet. Och han sätter den också när skottklockan ljuder. Eriksson jagar honom som ett plåster. Och man byter på många screens i Luleå. Man gör inte detsamma i Uppsala, där jagar man efter. Denzel Andersson skjuter i den där 3 poängen. Anzalone skjuter i ytterligare 3 poäng. Gaddefors tar sig förbi, stoppar i 2 poäng och blir dessutom faulad av Tom Lidén. 7 sekunder har vi på skottklockan. Lidén med bollen. Lidén blir tvungen hitta på någonting, anfaller. Och han gör det där så bra, Tom Lidén, som gör sina 23:e poäng.